I denna genomgången så ska vi förenkla uttrycken och då har vi i A-uppgiften 8 minus x dividerat med x minus 8. Och här ska vi försöka få likadana. Vi har 8 minus x och x minus 8. Det är ju vänt här åt olika håll. Och då vill jag ju ha det samma. Om jag bryter ut en minus 1 i täljaren här, då kommer jag ju få x minus 8 dividerat på x minus 8. Och nu säger jag att jag kan förkorta bort täljare och nämnare. Så knepet är att bryta ut en minus 1. För om jag multiplicerar in det så kommer jag få detta. Och då kan jag förkorta bort täljare och nämnare. Så då får jag minus 1 i A-uppgiften. I B-uppgiften då har vi 2x minus 14 dividerat med 7 minus x. Och här så behöver jag ju bryta ut, först kan jag bryta ut en 2 i täljaren. Då får jag x minus 7 i täljaren dividerat med 7 minus x. Men här säger jag att 7 minus x och x minus 7 är inte samma. Om jag kan ändra tecken på dem här nere så att jag får detta, då kan jag förkorta bort det. Det vill säga 2 gånger x minus 7 är kvar i täljaren. Så bryter jag ut en minus 1, för då får jag x minus 7 i nämnaren. Och då kan jag förkorta bort de här. Och då får jag 2 dividerat med minus 1. Och 2 dividerat med minus 1 är en minus 2. I C-uppgiften då har vi 9 minus a upphöjt till 2 dividerat med a minus 3. Och här ser jag att jag vill försöka få a minus 3 här uppe. Och då så vill jag ju först använda mig av konjugatregeln. 9, det är ju 3 gånger 3 och x eller a upphöjt till 2, det är ju a gånger a. Så här kan jag ju skriva om detta med hjälp av konjugatregeln. Dividerat med a minus 3. Men det är inte riktigt samma sak de här än. Jag vill ju byta tecken här för att få det exakt så här. Och då får jag bryta ut en minus 1 i nämnaren. Så då är 3 plus a gånger 3 minus a dividerat med minus 1. Och då får jag 3 minus a. Och då kan jag förkorta bort dem mot varandra. Och då får jag kvar minus 3 plus a inom parentes. Jag kan skriva det här nere, det blev lite trångt. Minus 3 plus a. Eftersom vi har minustecknet kvar i nämnaren. Och slutligen D-uppgiften. Då har vi 20 minus 4 y. Dividerat med y upphöjt till 2 minus 25. Och då säger jag i nämnaren direkt att här har jag en konjugatregeln. Y upphöjt till 2 är y gånger y och 25 är 5 gånger 5. Och i täljaren så säger jag att där kan jag ju bryta ut en 4. 5 minus y har jag kvar där. Dividerat med y plus 5 gånger y minus 5. Och här har jag ju nästan samma på de här två. Bara att jag måste byta tecken, så jag måste bryta ut ett minustecken också. Så då får jag minus 4 där. Och då får jag ju y minus 5 i täljaren. Och i nämnaren har jag y plus 5 gånger y minus 5. Och nu kan jag förkorta bort de här mot varandra. Och då har jag kvar minus 4 dividerat med y plus 5 kvar i nämnaren.